I kan be. Tror det. Ja, det är ju någon. Bomben ligger i mörka. Bomben ligger i mörka. Listan lång. Jag ser hon. Ja. Jävlar. Kommer vi se en jävla autoshot. Oh my god. Det var snyggt. Fick värsta jävla CP-ryck. Flickshot, tänker jag ju. Nice, fint spelat Jonas. Såg du någonting? Mm. Har du sett hela tiden? Ja, jag såg vad heter när du langar, du läggade en kille nyss, sen plockade de med dig. Jag såg de där två killsen innan också, Naven. Du var fint som fan. Yes, yes. Vem är Zanmat då? Rasmus. Har han skrivit någonting? Vadå? Nej, han är med i chatten. Han sitter och pratar om han säger. Rasmus! Han jumpshotade en mave. Det är det fulaste jag sett. Ja. Vet du vem som kollar på din stream, Jonas? Nej. Ant. Huvudadmin på Dizen. Ja. Mm, jag bad han göra det. Ni might, I need go. Ras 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 ukurbaz. Yes, nu blir av. Alltså, ska du inte spela med 8 FPS? Nej, det går inte. Tyst. Han gick. Han som stod där AFK. B. Det är en inne på B. Ja. På mig eller? Fler är inne på B. Klaga nu på att den är delayad. Men klart den ska vara delayad. Ja, jag frågar vad fan gör det? Annars blir jag, vad heter det? Annars blir jag, vad heter det? Stream sniper. Den jävla bambaklad, han står i T-span fortfarande. Hur mycket är det garo med folk fan? Save. Kom nu. Nej, fick in. Vad ett liv? CT-span nu, tror jag. Nej. Ja, så tar jag. Bamba klar, sätt spawn. Det är spawn. Hur går basketsäsongen? Sista lång. Ja. Någonstans. Va? Nej, inte vart. Här har han. Utifrån. Jag sköt den i huvudet genom lådan, tror jag. Jag fick den inte. Ja, 98 in 2. Avtryck. Nej, vad nära det var. Jag kommer att förstöra allting.
Ta alla kills. Jag är helt smokad till en piss. Någon rushar mitten tror jag. Har vet du vad han sa? Han sa det är roligare om det hade varit tajmat. Jag bara... Mm. Vadå, så han kan sitta och... Det är tajmat. Så han kan sitta och... Två stycken här mitt. Mörka. Aj. Gnas. Men som sagt, ingen fusk kan ju i alla fall haj. Jaha! Unban. Sa han då? Ja. What the fuck var det där? Han... Visste när jag backade. Nu har du blivit bannad. Från annan server, ja. Vilken? Proper, eller decent, det. För det är ett år sedan. Så kolla när jag blev bannad. Vem fan blir bannad på proper? De har inte ens... vet du, vettiga admins där. Nej, det var därför jag gick ur därifrån. Alla är dumma i huvudet. Ja, bra att säga det mitt på streamen. Ja. Du kan ju tycka vad du vill. Fritt land. Precis. Yttrandefrihet. Ja, då fick precis komma hem när blev bannad. Komma hem och tre klick på dörren. Decent gaming, ECC. Jag är en hästknullar. Jag knullar häst. Bounce. Här, nu ska jag hitta mig själv här. Vart söker man då? Kan man söka någonstans? Jag kan hitta den åt dig. Search bands där, ECC. Där, Eckas olika... Nej, fan, inte jag. Är du kändis, Jonas? Ecka. Jonas, det är känd. Välkommen hem. Ecka. Här. 2012, juni 14, när det blev sommarlov. Så blev jag bannad samma dag. Det börjar. Du är fortfarande inte anbannad, men bannar du så här länge om du är bland nazister? Permanent, då trodde jag multihacka. Men är du nazist? Du ska se demot. Det är det mest pinsammaste jag någonsin har sett. Det är ful. Det är verkligen det fulaste jag sett. Visa efter den här. Va? Visa efter den här. Mm. Ja, om det inte är ben nu då... Då. Nej, det får ni. 400 fans men ingen kommer. Jag smyger in där då. Du kör in mig. Du har polisen med dig så det är lugnt. Åh, oh, fint Jonas. Det är inte av nöjd sen. En CV. Döda. Ja. Vad var det dig där på streamen då? Tetsespa, bakom! Ah! Helt vid. Om det är inte till kille. Ganska mycket sekunder på en game just nu. Jag är död, 43. Eller 15. Det är 10 sek delay. Ja, 10 sek. Stats min. Top. Ja men look, what? Jag hade 3 koder här om dagen, nu har jag 2. Shit, vad mycket jag hett här. 19 gånger har jag försökt göra så. Såg han precis. Surt. Undrar om man ska köra lite lätt dunk-dunk. Dunka-dunka. Mm, nästan dubbel. Jag ska dra ut med andra skärm. Kul. För att jag tror att jag laggar mig. Jag borde få högre FPS då, utan. Ja, det får du. Om jag bara har en skärm. Ja. Vad säger han då? Han har inte sagt det mer. Eller, jag skrev unbanned frågetecken. Han bara, kan jag inte göra någonting? Inte jag som bannar det. Men ska den där Alone göra då? Han är den där kuken. Ja, det måste vara han. Men han har ju sett hur jag spelar nu. Då kan jag säga när han fuskar inte. Sitter jag och livestreamar? Eller kanske har livestream superfusk?
Det har du. Jag kanske livestreamar. Du streamar någon annan spelare. Det är någon annan som streamar mig. Visst. Det var den mest inga distansen. Jag bettade 100. Vilken du gör en aspekt. Jag bettade 800 och gör en aspekt. Låt mig strå. Deffa. Men nu blir det inte kul, för nu kommer jag gå död. Jag tänker du kör Lindmer. Ja, standard. Jag kommer dö, jag tänker. Som jag brukar. Eller om jag drar några hål. Får vi se. Det är ingen här ens. Eller jag kan hoppa över. Jo, nej, jag är på ditt huvud. Sitter du mitt huvud? Men folk har... Men inte ingen ser det. En suicide. Snyggt. Folk för lång nu. Folk är testman, går testman. För lång då. Ja, han sitter ju där som en nigger. Där är jag. Ska han till här någonstans? Bra. Upp. Ingen är i lillmörk med bomben och ingen står på A-plattform. Jaha. Ja, typ dubbeldörrar mot sets på. Redo! Ah, ja. Folk är mörka. Amen. Bakom ni. Bra. Jag tror att jag ska släppa detta, eller släppa planta. Men en sekund kvar. Oj då. Var det dubben? Nej, jag visste inte säga just det. Vänta. 9 år. 20. Ja, jag tror det var. Han drog det. Oh, jävlar vad med folk det var där. Jävlar, vi har det. Jag kollar längst ut. Jag kollar det längst upp till höger. Man.